Albin och välkommen till Synkat Podcast. Välkommen ska vara till Synkat Podcast avsnitt 103 med våran fina gäst Hultsman. Ja. Hej. Välkommen. Hej ja. Vad kul tack, att du tack. Ville komma med jag vinkar till Albin. Och vara med i podden igen. Ja. Jättekul att du kunde kunna vara med. Men när var du med sist egentligen? Det var avsnitt 56. Nej. 3, 2. Det kan inte vara så länge sen. Jo. Eller alltså det kan inte vara så nyligen. Allting jag satt här och bara glodde på när ni försökte fixa jurken. Jag har kollat upp det här. Ja. Jag visste inte varför sa du inte till mig att du skulle ställa den frågan först av alla. Jag visste inte att jag skulle ställa den frågan. Välkommen till vecka 38. Det är gästavsnitt den här veckan för att jag är iväg på lite semester. Så då spelar vi in det här i förväg med våran kära Hult. Och för er som inte vet vem Hult är så är det alltså Hult som redigerar podden. Och mycket andra saker. Till exempel en gameplay-video här och en TikTok-video där. Och en annan sak här och där. Vad var det senaste du redigerade för reference? Idag? Och dig menar du? Nej, alltså överlag. Eller du kanske... Överlag var det Elgiganten och på Gamescom i Tyskland. Ja, fy fan. Du kanske har NDA förresten, du får inte säga saker. Jo, det får jag nu. Får jag så censurerar att det var ett Elgigalle istället. Jag var på... Det var avsnitt 44. 44, ja. Bra, jag tänkte det. För att 56 kändes för nära. Jag men vad hände? Men varför jag kommer ihåg 56 då? Det måste ha varit något roligt avsnitt. Okej, nu stängde jag ner precis. Vänta då. Det är väl så många dvärgar som det fanns i Snövit och de... Ja, Snövit och de 5-6 dvärgarna. Avsnitt 56 heter Lossa på nervknuten. Vi snackar om hjärnor, insekter och astma. Alltså beskrivningarna är ju det var bara något random nummer då. Ja, skit det där. Men 44 i alla fall. Så då är det ett tag sedan. Det var ett avsnitt. Ja, det är mer ett avsnitt nästan. Men det är mer än ett avsnitt sedan. Ungefär. Mer än ett år sedan tänkte jag säga. Ja, det är det ju. Såklart. 60 någonting avsnitt. 58. Vet du vad som är mer ett år sedan ungefär eller? Nej. Det är faktiskt typ ett år sedan som du flyttade Hubbe. Har du tänkt på det? Ja, det är det ju. Det är ju. Nu är det september. Jag flyttade i november. Fan, jag trodde att det var i september. Jag flyttade exakt den 18 november. För det är då den här lägenheten började gälla på mig. Så 18 november. Jaha. Ja, men okej, men då är det inte riktigt. Men snart ett år. Ja. Känner du att du trivs i Blekinge då? Ja, det är ju till er som inte vet. Det vet ju ni. Men det här är ju samma lägga jag bodde innan jag flyttade upp till er. Just det. Jag har till och med en spik kvar i väggen. Sen min tavla, den i guld. Den i guldtavlan hängde där. Den är kvar, den spiken. Sen på folk med guldtavla, just det. Men det känns bra. Det var ju kul, men för att det var ju jag som listade ut att det var samma lägenhet. Kommer du ihåg det? Ja. Visst fattade du inte det själv? Nej, det var på kontoret. Och vad hade hittat länge? Ja, den här. Så vi ser planlösningen. Jag bara, det är samma hus fast två våningar upp. Han bara... Men det är det ju inte. Ja, men det är den dörren till vänster. Hur kan det vara det? Så titta på planlösningen. Ja, det går ju inte för ett fel håll. Det är fan samma lägenhet. Det var Bumbi som märkte. Han har inte svart här. Men jag bara, vi kollar liksom utifrån via så här Google Street Photos och så bara, men den där planlösningen kan inte få plats där du tror att den är. Och så bara, ha samma lägenhet. Jag bygger på skjulet bredvid. Bara, där inne är det. Nej, jag vet inte hur, jag inte märkte det. Men man har ju bott i x antal lägenheter de senaste 5-6 åren. Ja, det känns nästan som att du fortfarande bor kvar. Alltså, jag lite så. Hos er menar du? Ja. Mm. Liksom, ja, lite så. Jag, lite av dig lever kvar, tror jag, i mig. Men det är väl alltså just det att vi inte ses så ofta. Alltså, du och jag ses ju här nu. Sen annars så ses man inte så ofta och umgås tyvärr. Hinner inte. Ja. Folk har andra saker, viktigare vänner. Men det är typ när jag åker förbi där du bodde sista timen liksom. Ja. Så brukar jag alltid tänka att här bor Hult. Men nej, just det gör jag inte. Det var så kopium som fan. Du hatar att jag flyttar. Ja. Det här behövs. Han bor här. Jag brukar säga till Olivia. Jag ska vara iväg och hänga med Hult igen. Så åker jag parkerar ut för min lägenhet och gråter i en halvtimme. Ja. Jo. Ja. Nej, men...
Alltså jag, fan, jag kör min grej direkt som jag hade. Sen efter det så kommer det gå åt helvete, tror jag. Ja, det låter bra. Så du har ju bott i... Du bor i Blekinge. Eller får vi säga det? Att du bor i Blekinge nu? Ja, Blekinge kan vi säga. Det är ju, du bor i Blekinge och har alltså bott... Det är inte någon hemlighet att vi kommer från Östergötland, så att säga. Ja, precis. Ja, precis. Ska vi till Plattan sen, eller? Vad heter den? Stureplan? Vi bor ju så nära, så att säga. Brukar gå ner och köpa en påse schack, om jag säger. Måste ju sponsra lokala företag, så att säga. Så att säga, vad fan är det för dialekt? Jag vet inte längre. Det var som om du skulle prata skånska när vi spelade Among Us med alla skånska män. Ja, för fan alltså. All livsglädje dog. Jag glömde bort hur man gjorde skånska då. Jag hade så mycket press på det. Du bara, hej, jag heter Tim. Jag är från arga skånska män. Typ så lät jag. Men jag redigerade ju både Bumbis perspektiv och arga skånska män. Så vi hörde två gånger, jag bara, Joppe för helvete. Tack. Roligt. Ja, det var det enda roliga jag sa. Ja, det var det enda du sa. Det var det enda jag sa, inte så mycket. Det är svårt för en syl i vädret när skåningar pratar till, så att säga. Ja. Men det jag tänkte säga med det här var att jag har kommit på en liten lek här. Du ska testa din östgötska kunskap. Oh, nej. Kan du börja med att säga östgötska? Kan du börja med att säga östgötska? Östgötska. Ja, det kan du säga, men det är ju grejen. Det är ju svårt att läsa det. Eller kan du bokstavera det? Östgötska. Ja, han är ju duktig. Men det var ju för att när jag kom upp så sa jag Östgöta, för att det står ju där. Och jag bara... Och då bara, jaha. Säger man Östgötland då? Ja. Fast ja, det vet jag. Det är ju inte riktigt lika svårt att säga östgötska som det är att säga västgötska. Eller någonting är västkustskt. Ja. Västskötskt. Men nej, okej, var inget. I alla fall, jag har då dragit fram här en ordlista på ord från det östgötska språket, så att säga. Så jag kommer säga dem och så eller kommer säga ett ord och så ska du se om du kan lista ut vad det är. Och sen så får vi se om Josef kan ha facit till det. Om han är tillräckligt östgötte. Första ordet, gardej. Nej, det kunde ha varit. Första, det är ord och fraser. Okay. Här är första. Banglete. Det är small någonstans. Eller? Ja, alltså... Det banglade till där båten. Det small till där. Typ kanske. Jag tänker det som att om de har man fått en buckla på motorhuven så man banglade till lite så det wetter ut sig. Ja, men alltså att du slår på någon eller på något liksom. Ja. Banglade till. Jaha, okej. Okay. Genom lite näve. Bluddre då? Vad hette det? Bluddre. Bläddra upp telefonen kanske, eller boken. Boken. Bläddra telefonen. Nej, just det, boken menar jag. Är fel. Bluddre. Ja. Jag vill prata massa. Ja, snacka strunt liksom. Han bara bluddre. Jag har bladdra. Ja, precis. Ja, men det precis. Ja, precis. Datten. Det har ni sagt någon gång, datten. Det är inte så lätt så det är knappen, va? Eller? Nej. Datten, ditten och datten. Har det med det att göra? Nej. Jag tror inte jag kan den här. För mig, när jag hör datten tänker jag på, vi åkte dit och fixade det och ditten och datten. Alltså, ja, vi gjorde liksom. Men då är det i kombination med ditten och datten. Det här är en lek. Ja, okej, det var det. Jaha, då har jag fan inte någon aning. Då är det ju taga. Ja, ta fatt liksom. Jag kan ta fatt. Du är en! Nu har jag dattat dig! Nej, säger man lite. Jag har så tagen, naturligtvis. Okej. Ska vi leka med ditten? För jag tar på din ditt. Jag är redan dratten. Allt mitt är ditt. Okej. Här då. Drälle. Eller drälla. Dräller runt med massa skit. Ja, bra. Det är rätt. Ja. Så här, alltså du sprider... Är det när man spiller? Ja, men alltså du dräller runt. Du kan drälla runt med att spilla vatten. Och du kan drälla runt med att spilla vad som helst. Eller... Det första jag tänkte på var att drälla runt med massa muttrar. Om någon här. Bara... Ja, den kan vara drälla. Ja. Fan vad du kan. Fan vad du dräller, kan man säga. Om någon för oväsen och gör... Men du. Ja, nu. Det är oerse.
Det löser sig. Oh. Ja, den kan han. Ja, men har man hört er och Macke, speciellt Macke, säger jag flera gånger. Ja, det är oerhört. Okej, det här då. Fögla illvröler. Föglar måste vara jävla typ. Det där. Fögla illvröler. Alltså, nej, fögla bara illvröler. Tänkte att du vaknar upp, och sommaren har precis tagit vid. Jag med fågeljävlarna låter som fan. Ja. Fåglarna sjunger. Ja. Fögla illvröler. Hart. Han pekade sig mitt på fel sida av bröstet. Nej, det är rätt. Det är hat. Hat. Vänster sida. Nej, men kan du? Hat. Ja. Kan du använda ditt en mening utan att spoila det? Eller kan få någon liten... Ja. Se upp, det är hart. Halt. Ja, det är hart. Va? Ja. Vad tror du? Jag hade sagt, har du bra eller? Ja, men okay, det kan det vara. Vad fan är du norsk alltså, eller? Som har du det? Ja, men det kan det också vara. Men jag menade att det var halt. Okej, okay, det var. Ja. Ja, det är lite hart ute. Men du. Ja. Härt dig ner. Lugna dig. Sätt dig ner. Den har jag aldrig hört. Har du inte det? Nej. Härt dig ner dig. Nej. Då har jag märkt. Ni gillar inte S eller R. Nej. Jag har märkt det. Det är mycket här och det är lite wa. Wow, ut i Wayne. Det var ditt knä, förlåt. Det var inte meningen. Det gör inget. Pille på det. Skönt, jag har tre ord kvar här. Eller saker. Nu ska vi se här. Skärlingen. Men typ så här. Men, ja, men det kan man säga när det är för varmt. Eller något. Hur farlagen? Eller vad det var. liksom. Farlagan. Ja, en kamma i sång om ringen. Ja, det är han. Farlagan. Men så här, gud hjälp mig, gistanes var varmt där. Oj, alltså ja, men det är så. Skärlingen var varmt där kan man säga, men det översätts egentligen till fy vad äckligt liksom. Va, det där vill jag inte ha. Skärlingen. Så lite så. Det är så jävla mycket sniglar i trädgården. Skärlingen. Det är en förlängning på skärn. Ja. Så lägger man till lingen. Ja, skärlingen. Två kvar här. Och det grejer inte sådant. Griter. Och det grejer inte sådant. Grinter med ett N innan. Ja, grinte. Gråter, nej. Och de gråter, nej. Och de gnällde sådant, jag vet inte. Ja, alltså man kan ju säga att grina är gråta, fast är det inte här att de skrattar. Så då. Det är att man gapskrattar. Det där är ju olika i olika delar av Sverige. Om man säger grina för att gråta eller grina för att skratta. Ja. Så den är svår. Ja, jag har alltid förknippat grina med gråt. Men det kan också bara gråt som att man skrattar så att man gråter. Ja, det inte precis. Vara... Mm. Ja. Det är lite tricky. Och här kommer den sista. Mm. Här hade jag aldrig hört eller läst förut. Mör i mutten. Jag förstår att du aldrig har hört någon säga så. Vill du gissa? Jag vet vad jag vill säga, men jag vet inte om det passar att säga det. Ja, vi kanske alla tänker det. Vad tänker du? Mör i mutten, men att man är en sån som får lite i sig för ofta kanske. Ja. Man... lite för mycket på en gång. Ja, lite för mycket på en gång. Mör i mutten översätts till... Jag var inte så mör i mutten när han kom in, men han blev ett mör när han kom ut. Det betyder tydligen inställsam, len i truten. Alltså jag vet alltså så här, len i truten. Ja, men om du är liksom så här, om du är väldigt alltså snäll mot alltså, din alltså är det uppsköterskans riss. Len i truten. Ja men typ fucka, han smörjde på mig. Men vadå inställsam? Ja, men alltså, jag tänker på en militär när jag är inställsam. Ja, nej, men alltså mer såhär att jag är bra på att prata. Prata är liksom. Ja. Karisma är. Ja. En Sigma Rissler. När du liksom är snäll mot din svärmor eller så. Ja. Då är du är lite mör i mutten. Ja. Jag säger hellre len i truten då faktiskt. Ja, faktiskt. Len i truten, mör i mutten. Ja, men det var dem. Bra! Jag tyckte ändå att du kunde. Nej, jag tyckte att du kunde.
Och det är därför vi kommer in på nivå två. Bam, bam, bam. Åh, nej. Oh! Men det blir inte nivå två för dig, för det blir nivå två för dig. Åh nej. Här kommer en ordlista från Blekinge. Åh ja, så ja, för fan. Det är ingen. Jag måste bara säga det. Här är Blekinge. Skåne är här och utanför min hand, så gör vi. Jag bor ju för fan här. Kommer ihåg att det här också är ljudpodd. Ja, men ni ser väl oss. Eller de som ser oss. Okej, jag bor väldigt, väldigt nära skånska gränsen. Ja. Så det är mycket blekingska uttryck som jag aldrig har hört igenom. Men vi får se det. Ja. Alltså, för då tänker jag att jag kommer säga dem. Och du kommer rätta mig i hur de uttalas. För jag kan inte blekingska. Nej. Och sen så får du gissa vad det betyder. Ja, jag får försöka vara facit med om jag kan. Jag är ju proffs på blekingmål. Om du säger potatis så kan jag. Nytig. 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 Man brukar inte säga G-et så ofta. Nytig. Det är nytig. Jag ska vara ärlig, vet inte jag vad det betyder. Är det att någonting är nyttigt? Hälsosamt? Nej, kan, om du skulle använda det i en mening då? Om du skulle gissa hur du skulle använda det i en mening? Fan, Joppe, du är så jävla nytig. Ja. Låt som det, eller typ, det låter trevlig. Som att du är händig, men jag tror inte det. Nej. Trevlig. Trevlig. Jag försöker projektera saker där nu. Du är så jävla snygg. Pinsam. Ja. Att någonting är pinsamt. Ja, just för att så mycket värme i rösten. Mycket det lät av så snäll. Jag ska bara säga att källa till det här. Källa till östgötska ordlistan var från Sveriges Radio. Och källan till blekingska ordlistan är Swedish Danskans Nomad. Swedish Nomad och Ronneby Folkteater. Har du blandat lite? Nyttig. Fan, du är så jävla nyttig. Ja, fast på blekingska då. Jaha, fär du så jävla nöjtig. Okej, om någonting är krabbigt. Ja, det har vi det. Fan, det var så jävla krabbigt att hålla på med. Bla, bla, bla. Jobbigt alltså. Fan vad krabbigt det var. Ja, jobbigt. Ja, det var struligt liksom. Det var inte jobbigt fysiskt. Det kan vara fan vad det var krabbigt att hålla på med datorn. Det är liksom en krabbigt med bilen. Eller. Det är helt rätt krångligt liksom. Ja. Något så svårt. Ja. Mm. Den här kommer jag ha svårt att säga, så jag säger det så gott jag kan. Ola wabbel. Ja, ola wabbel. Är det det som är armbåge? Nej. Vad fan? Eller är det det som är en... Aula. Sådär jävla skit. Eller är det brännmanet? Det är mina två gissningar. Nej, brännmanet. Eller alltså armbåge. Nej, alltså jag fick det till, det står att det är en manet. Ja. Det här har någon, det här har typ fucking Olympus lärt mig något. Va? Aula wöle eller något sånt. Nej, men det här aula wabbel. A U L A W A B I L. Och aula wabbel. Du kolla, jag ser. Ja, men nu har jag läst lite. Vi säger ju inte det, för det där blir för som manet. Man menar inte lite med manet. Man säger typ så här, det är till telefonen, typ så här, öronmanet. Alltså lägg ner aula wabbel. Alltså så här. Aha. Du kan inte ha liksom, det såg jag, så tolka det liksom. Men jag har aldrig använt ordet så, men jag har hört det här nere, det har jag gjort. Ja, du hade ändå lite... Ja, men det skulle få poäng. Jag menar, som sagt, jag bor verkligen... Jag kan köra bil en minut, så är jag i Skåne. Så att, ja. Hur lång är den en minut? Ja, men ungefär 55 sekunder. Ja, just det. Ja. En minut. Eller lite snabbare än en vanlig minut. Ja, det blir ungefär 35 sekunder. Ja. Tya. Tya, det har jag sagt mycket. Fan, du säger det helt fin. Tya. Ja, jag kan inte ge ett exempel. Nej, för att jag borde kunna... Tya. Kan man tya på sig? Nej, det kan man inte göra. Nej, det kan man inte. Tya. Fan! Det är ett verb, eller vad säger man, beskrivande verb typ. Ett adverb alltså. Nej, alltså det är inte ett adverb. Verb, typ, okay. I guess. Tya. Ja, jag vet inte. Att tya. Att det är någonting man gör. Det är ett R i slutet egentligen. Vi säger inte tya. Det är ett R egentligen, men man säger inte. Ja, tyar. Det är tyar. Nu tyar det. Fan. Nej. Jag brukar ofta vara. Jag tyar. Eller han, eller hon, eller... Han tyar. Jag orkar inte! Så är Ja, bra! Bra. Jag säger nu aldrig orka, säger jag tia inte, säger vi oftast. Ja, jag har ju hört dig säga det jättemycket. Jag var kul att du lyckades gräva fram det. Det här vet jag bara för att jag
tack vare Hult. Ja. Den kunde jag. Det är ju här jag ville få fram. Att vi har lärt oss någonting från gemenskapen vi har inuti varann. Ingenting djupare än våra dialekter dock. Liksom. Första nivån här. Rikalös. Rikalös? Rikalös. Rikalös. Jag måste gräva långt bak i min släkt. Det måste ju vara att man är fattig. Vad sa du? Fattig. Lös på rikedom, ja, menar du? Precis. Det är så jävla rikalös. Rikalös. Det stavas R-I-C-K-A. Lös. Rikalös. Rikalös. Då är man svag. Man, har, man är för lös för att rycka. Nej, orkar inte rycka. Orkar inte rycka. Lösryckt. Nu kollar jag fan med upp det. Vad fan är... Om man är lösryckt. Ja, men ju, vad betyder det? Nästan, inte ryckt, en lös. Rycka lös, alltså... Rycka lös. Jaha, nu gör han lite som en, på en gräsklippa. Han ska dra igång en gräsklippa. Ja, sätbälte. Eller vad heter det? Ja. Sätbälte. Skärp, nej! Men, bälte heter det. Ja, bilbälte. Fast det har inte... Ja, det är inte just själva den saken, men att den kan vara rycka lös. Eller att man är rikalös när man sitter i, så det kan också vara något annat. Spänd. Ja, det kan man säga. Ja, typ. Ja. Löst spänd, ja, liksom. Ostadigt, liksom. Okay. Osäkert. Ja. Så. Dänger upp en tavla och den håller på att glida ner. Den är ostadig. Den enda gången jag hört det är mamma sagt någon, när vi har kört bil. När jag bara, fan, du sitter ju så rikalöst. Så att jag inte har liksom spänt fast mig ordentligt. Eller så. Vet du vad min mamma sa en gång när hon satte sig i bilen och det var liksom att sätet var för långt fram och för rakryggat. Då satt hon sig, sitter ju som en spännfjärt. Så där säger hon. Spännfjärt. Ja. Mm. Heja sig. Heja sig. Ja, vi säger heja sig. Men heja sig är en dialektskillnad. Men heja sig är samma grej. Heja sig. Du där borta, kan du inte ta och heja dig lite där borta? Heja dig! Ja. Skål. Gaska upp sig typ. Nej, skål har ingenting med det att göra. Okay. Nu gick in i karaktär bara. Heter du... Heja dig. Men, kan du heja dig lite? Det låter ju så att man fucking... Någon som är för kort. Alltså, kan du höja det lite? Höj nivån. Nej. Vakna till liv, tänker jag liksom. Men det... Tvärtom. Jag sänkte. Jag ser inte filmen. Kan du uka dig? Ja, men det är inte just höjd. Men du sa vakna till liv, tvärtom. Jaha. Sov. Ja. Ja, inte riktigt. Men lugna dig. Heja dig. Liksom. Lugna dig. Heja dig. Ja, jag förstår. Okej, ja, det var svår. Jag tänker verkligen för bokstav. Jag försöker att inte tänka liksom som det låter. Nej. För att det inte, ja, men det är svårt att inte göra det. Laka upp. Laka upp, det är ju att hälla upp något i ett glas typ. Servera. Alltså det här, jag vet inte jag kan faktiskt. Kan vi inte laka upp en platta öl här och så gör vi kväll av det? Laka upp låter som skärp dig liksom. Jag vet inte. Det betyder tydligen tina något som är fryst. Jaha, jag har aldrig hört faktiskt. Okej. Men det är kul, då får vi se liksom, vad som är superdialektalt och inte. Liksom. Mm. Asaballarna. Asaballarna. Jag tror det är jag det literally, men jag vet inte. Ja, alltså asaballarna. Gräv djupt i... Ja, eller, riktigt stor. Nej, men gräv djupt i din kunskap om den södra delen av Sverige. Okej. Okay. Ballarna, okej. Okay. Det är någon medeltidsmaträtt, kanske. En vikingafärs som man gör till bollar. Nej. Kan du vara ska... det? Nej, jag har faktiskt aldrig hört det. Men, eller kanske hört vadå, det. Jag känner min, igen min kunskap om södra delen av Sverige. Tänk på din kompis Nucke. Ja. Ballarna. Ballarna. Han luktar ballong. Ja, det är ju arslet ju. Ja. Och vad är då asaballarna? Asaballarna. En dödskärt. Så jävla trög. Skinkorna. Jaha. As, alltså ballarna på aset. Jaha du. Arslet. Just det är jättekul. Mm. Det här är jag spänd på att se om du har sagt någon gång, Hult. Mm. Flagglinevann. Flagglinevann? Nej, vann har vi ju sagt, men flagglinevann vet fan. Vann är ju vatten eller? Ja. Så flagglinevann. Flaggstångsvatten. Det betyder svagt te eller kaffe.
Ja, alltså, nej, flagg, det men jag vet inte varför man säger flagglinevann. Blekt som en flaggstång. Nej, men det är väl, ja, I guess. Jag vet inte. Ja, okej, okay, kul. Lommaflaska. Lommaflaska. Ja, ja. En flaska lomma. Är det läska? Nej, nej, inte flaska lomma. Det är en lommaflaska. Mm, precis. Liksom, det är inte en flaska av lomma, utan det är en lommaflaska. Okej. Okay. Jag har en liten bonus blanda med om så kan man hint kanske. Ja. Kör. Ja, kör. Man kan också vara lomhörd. Så lom är ett ord liksom alltså kallar man det olika. Lyhörd. Eller lom är så att man hör dåligt. Halvdöv. Det kan stämma, ja. Döv. Och vad betyder då lomflaska, tror du? Det är ju så här hörsnäcka. En sån här tratt som man hade för att höra bättre. Nej. En sån i mässing. Okej, okay, vi har ett band här nerifrån som heter Smens baglomma. Säger det där någonting då? Baglomma. Smen, vad är Smen för något? Först? Det är en plats. Nej, Smeden. Smedens. Alltså Smen. Smedens baglomma. Och vad tror du baglomma betyder då? Bakverk. Bak. Baguetter. Bak. Nej, bak. Bak. Och lomma, vad är lomma då? För det är ju för helvete. ska vi ge henne? Är det en svanktatuering? Nej. Säg vad det är. Lomma säger man till ficka ofta, så det är en lommaflaska är typ en plunta kan det vara. Aha. Eller typ som man säger baklomma eller lomhörd när man får lock för öronen typ. Aha. Lomhörd. Ja, för det fattade inte jag när du sa lomhörd, jag bara. Och då fickhörd. Jag fattade inte, jag visste att lomma var ficka liksom. Ja. Det här vet jag att Hult har använt mycket. Okay. Nim, eller nimt. Nimt, vad kan man säga. Ja. Fy fan, så nimt. Ja. Ja, det är ju någonting som är gitt, kanske. Ja, alltså det är trevligt. Rätt öppet för tolkning. Smakar men fint gott. Är det oftast jag brukar förknippa det med. Ja. Fan vad nimt, som man sätter sig ta för första ölen på semestern typ. Ja. Och sen, fan vad nimt. När jag har tagit, nej förlåt, stinn. Stinn? Jag vet inte, det låter som du pratar simsiska. What's a witch is thin? Och så börjar spisen brinna. Wawa, what's in it, see? Så du stinn? Stinn. Stinn. Jag vet inte vad det är. Det stämmer. Det är korrekt. Nej, när du har druckit många öl och ätit mycket mat, då blir man stinn. Ja, stel, matkoma. Mycket mätt. Mm. Schacker. Så hade jag sagt. Schacker? Var det där du köpte på plattan? Ja, just det. Ja. Just det. Nu vet jag inte om man säger valen eller valen. Va? Alltså säger valen. Ah, så valen. Jag har inte aning. Jag så valen. Ja, kallen. Frusen. Frusen är det. Ja, nu... Det är, du gav ju bort svaret. Jag gjorde så. Ja, förlåt. Det var inte. Jag har aldrig hört det innan. Valen, nej. Och sista ordet kommer använda här för att beskriva Josef. Ålahu. Ja, Ålahu. Ålahu. Ja, det har ju jag hört. Ålahu. Det har jag också sagt någon gång, tror jag. Ja. Men det ser man ofta när man är lite halvladdad eller lite arg. Ja, alltså typ... Knäppjök. Spantratt liksom. Det är öppet för tolkning. Segelpanna. Men, om du vill, ja, men det finns ju en liksom en literally definition också vad aula betyder. Idiot. Ja. Dumskalle. Ja, men det är ju det med. Men om man ska, dumskalle. Ja, men det finns också lite ål. Men alltså ålhuvud. Men det är dum som en ål. Ja. Ja, men man båt, säger det. Fan, gör du det här, ditt jävla aulahue liksom. Aulahue, ja precis. Och nu är ni era jävla aulahuen. Nu är det reklam. Kul att ni kommer tillbaka från reklamen och vi välkomnar Hult. Hej. Och kul att du kunde komma. Du var lite stel här i början. Du var lite, vad var det? Stinn? Stinn, du var lite... Nej, du tyckte att du var lite... Asaball. Alltså, ska jag vara helt ärlig med er, ni som kollar, så satt jag helt naken så jag kunde inte ta med det. Nej. Det är problemet. För att Joppe ville det. Men jag vägrade. Jag behövde verkligen komma igång i... Alltså jag behövde starta upp. Ja, du kom på den idén. Eller kom på den idén, menar jag. Ja, precis. Jag var lite mjuk i muttern, eller vad var det hon sa? Mör i muttern. Okej.
en bonusfråga då. Ja. Vad heter det när man är högt upp och är rädd för att kolla ner? Nej, ingen jävla svindel för fan. Ja, ah, du sa rätt. Det. Sa jag det? Ja, du sa rätt. Man är högt upp, jag får svindel. Sa jag rätt? Nu sa du fel. Ja, du fan högt upp där jag får svindel. Vilken svindel. Det är som att du försökte säga att du försvinner, men du uttalar det fel. Fan vad högt upp jag får svindel. Jag minns, jag var på ett hotellrum med Bumbi och försökte lära mig. Du ska inte säga det som att det är spindel. Jag bara svindel. Svindel. Är det rätt då? Svindel. Fuck you. Nu räcker det. Upp det låter som att du ska på spökjakt med Jocke och Jonna Svindel. En och slut Svindel. Ja, svindel. Kan jag slänga in några bonusblekningar? Ja, gör det. Det var roligt. Girl. Alltså som girlet. Som ett, alltså sjön, som den lilla sjön. Nej, det är inte girl literally, det är inte girl liksom, men eller girl heter det väl. Det är ju tjej på engelska. Girl. Girlet. Det bra ölet. Det goda ölet. Ja, nu jobbar vi i mina tracks nu. Fan, jävlar, den trillar ner och slår i girlet. Ja, golvet. Ja, jag har görlet. Svabba görlet. Ja. Ja, görlet. Det vilket fint görl du har. Och jag, fan, jag hänger inte med Jens och hans flickvän längre när jag sa så. Men, vad sa du då? Jag kom in och sa, fan vilket fint görl du har. Jaha. Tjejen. Ja, men vem fan är Jens? Men det är han som är så mör i mutten, vet du. Ja, han som är stin. Jävla aula wab eller vad fan det var. Har du något mer eller? Kan något mer? Jag har en. Jag tror den här kan jobba direkt. För den här han tänkte på innan. Men vi ska se om man kan den. Aula bowl. Mm. Den kan jag. Är du säker? Eller skojar du? Jag kan den. Aula bowl. Han kan den inte. Alltså, aula bowl. Det är ju någonting med aula bowl. Nej, det är det inte. Det är som är så jävla dumt. Men det är ingenting med ål, ja. Aula bowl. Tänk på ordet du sa förut och vad jag gissade. Ja, men jag kommer inte ihåg vad du gissade. Du gissade många dumma saker. Jag gissade manet var en av gissningarna på det ordet. Ja. Aha, okej. Okay, då vet jag vad det är. Men kan du säga det igen? Aula bowl. Det låter som någonting... Nej, jag vet inte vad det låter som. Aula bowl. Det är armbåge. Ja. Ja, det är det. Så jag kan få tennis aula bowl. Det visste du. Ja, men för han, kommer du ihåg? Ja, men han sa det ju förut. Vilket jävla minne då, helvete. Tack. 10 minuters minnet. Ja. Men guldfisk. Ja. Guldfisk har längre minne än vad man säger att de har, tror jag. Men vem har längst minne då? Morgan Freeman. Ja. Världens längsta man. För det är så... oh. Nej, men längst minne har väl elefanterna, va? De glömmer väl inget? Eller är det de som glömmer allt? Jag har ingen. Ja, det kanske är tvärtom. Ja. Man har minne som en elefant, men det är också en myt typ. Okay. Men jag vet inte hur man testar sådana saker. Nej, jag har fan testat. Du får väl fråga en elefant då, helt enkelt. Minns du mig? Nej. Får åka dit och sen vänta att åka tillbaka. Hur gör man tester? Det måste vara typ så här att man lägger mat bakom en dörr. Och så får elefanten pröva. Och sen... Pröva vad då? Ja, men alltså vilken dörr som... Ja, gå och hitta maten bakom en dörr. Okej, okay, så det finns, det finns flera dörrar. En alltså. Röd och en blå. Ja. Liksom. Och så har man mat bakom den ena. Ja. Så får elefanten leta sig fram. Och sen släpper man ut den på savannen igen. Och så kommer man tillbaka efter 25 år och ställer upp samma två dörrar igen och ser ifall den inte väljer samma dörr. Det är ju en studie man kan göra. Ja, men då skulle det kunna vara så att elefanten är bara så pass smart att den tänker att så här, ah, nu jävlar har de prankat med. Nu har de satt i andra dörren. Kollar den först? Ja, det kan de vara ju. Precis. Så hur fan kollar man? Ja, det är det som jag ifrågasätter. Ja. Jag försökte hitta på en beskrivning. Elefanter tycker ju tydligen att människor är söta. Har folk, har det beskrivits i studien. Jag vet inte hur de har testat det heller. Nej, hur fan testar man det? Satt de en människa bakom en röd eller blå dörr? Nej, men de gör ett smakprov. Då är det väl lite sört kanske. Jaha, ja, så, han var svettig. Han var saltig. Saltig. Ja, jag tänkte om ni... Alltså vi pratade lite om när det skulle vara gäst, Hult, att vi skulle se om vi kunde snacka någonting om... Moonshit my britches. Just det. Men jag vet inte vad vi skulle prata om. Nej, alltså jag hade
någon tanke någon gång, så här snabb tanke, att det skulle vara kul att göra en, för jag har sett några av mina favoritartister som gör såna här behind the scenes, typ går igenom mixen och grejer. Okej. Vilket vi inte ska göra här givetvis, men det var typ någon sån idé jag hade haft någon gång. Okay. Ja, just att, nu minns jag vad ni snackar om. Jag var lite frågat dig, men nu vet jag. Ja. Nu minns jag vad ni babbar. Min initiala tanke var typ att jag spelar in en fem minuters video där jag pratar om hur jag kom på låten typ, eller hur skrev den. Och sen så klipper man till Hult som bara, här har vi projektet och här är alla ljud. Och, okay. det hade varit lite intressant tycker jag. Ja, det hade kunnat bli liksom. Någonting. Ja. För vi pratar ju alltså om att Hult är ju inte bara våran videoredigerare, poddredigerare, utan du är ju också musiker, mixmaster och har mixat det senaste albumet för Moon and Branches. Ja. Moon and Mid Branches. Mm. Det har jag gjort. Det var en utmaning, men det var roligt. Ja, det var något annorlunda va? Ja, alltså jag har alltid tyckt det var svårt att mixa riktiga trummor. Nu är det ju digitala, det är ju fejkade trummor liksom. Va? Riktiga. Men det vet väl du, fan, vi har inte suttit och spelat in trummor för fan. Men fan, jag swishade ju dig 67 000 spänn för att du hade någon proffstrummis som du sa att du skulle... Ja, vi hade ju Lars Ulrik inhyrd. Ja, just det. Och det var därför vi var tvungna att programmera om allting. Ja. Allting var ju tack att kunna programmera allting. Mm. Nej, men det var det som var utmaningen. Att en del låtar, speciellt Brain Rot hette det va? Ja. Mycket distade gitarrer, rätt punkigt. Aldrig mixat något sånt innan. Så det var kul och jag tyckte ändå det var... Gick väl bra till slut. Men jävlar vad jag satt och kliade håret flera gånger. Alltså. Men om du skulle jämföra det senaste albumet av Moon Amid Branches med Fake a Smile då? Vad tycker du mixmässigt där? Vad gjorde vi rätt och vad gjorde vi fel? Ja, alltså jag vet inte om jag ska, det är ju, ja. Har du ens tagit dig igenom hela låten? Nej, jo, det har jag gjort. Va? Ja, det trodde har jag. Jag har kollat videon har gjort. Ja, jävla legend. Jag måste bara säga, du borde växa ut håret som du gjorde med en peruk i alla fall. Ja. Fan gör det alltså. Ja. Nej, men då är det bättre att man jämför det med vad jag mixade på Lighthouse, för där var det mycket mer akustiskt. Mm. Jag tyckte ni gjorde det bra, jag tyckte det lät gött. Det bara, nej jag tyckte det lät gött. Det hörde hur många åsikter han har egentligen. Ja. Alltså jag gjorde bra, men det var bra. Jag har en, det var att jag gillade inte hur ni inte eller korrigerade vocalsen. Jag vet inte om ni gjorde det. Vadå? Alltså, ändrade pitchen eller autotune eller någonting. Inget sånt. Inget. All raw. Men alltså, det hade jag uppskattat, lite korrigering. Ja. Alltså, det var det enda jag tänkte på när jag lyssnade. Annars tyckte jag det var gött. Jag spenderade 10 minuter på att mixa tror jag. Och det var lägga på reverb. Ja. Och sen så exporterade jag ut hela låten och kollade. Aha, det pikar. Vi sänker vocalsen lite. Ja. Så, nu pikar det inte lika mycket. Det är bra. Vi skickar den. Man behöver inte göra mer, tänker jag. När det är akustiskt räcker det ofta som en kompressor och en EQ och reverb typ. Ja. När man hemma. Alltså, så att vi... Fina grejer. Ja, men det blev ju ändå helt... Alltså, det behöver ju inte vara perfekt, va? Nej. För det låter ju bra. Vi var ju inte perfekta när vi var 14. Inte du i alla fall. Nej. Så får man tänka på låtens handling med Fake a Smile liksom. Det måste ju handla om att man kan inte alltid vara perfekt. Och måste visa sin riktiga mask liksom. Mm. Took off the mask. Måste visa sig riktiga mask. Får vara lite mjuk i munken. I munken. Mör i mutten. Jag glömmer bort hela tiden. Mör i mutten eller led i truten. Det blir mjuk i munken. Men led i truten kan ju också verkligen referera till någon annan trut. Ja. Nej, strut tänker jag på. Len i struten. Alltså, i trumpen. I gumpen. Jag vet inte vad jag ville. Alltså, jag trodde att du hade förberett. Nej, men jag har inte. Alltså, så här, vi kan prata massor om liksom, processen. Alltså, för jag tycker att det är väldigt roligt att spela in musik med Albin. För det är både sån perfektionism och sån effektivism på samma gång. Mm-hmm. Så att efter 8 tagningar så är det såhär, aja, du hade nog rätt tredje gången. men det är såhär, ta en till. Skärpning, du kan ju inte spela hit här, vi tar den förra. Jag skojar, det är inte Nej, så. Men
Blev du också... Men lite så bra. Men får du... Jag har också spelat in några låtar med Hult. Ja. Blev du också ledsen då när han i efterhand sen satt och korrigerade? Ja, när det ska upp lite. Men man kan inte bli... Jag korrigerar mina egna vocals också. Man kan inte bli ledsen. Det är inte så att jag sitter och bara, fan vad dålig. Ja, men min mamma sa att jag hade perfect pitch. Nej, men jag är sån, jag anser ju att en produktion i mitt tycke ska låta, inte robot, men rösten ska i alla fall ligga nästan rätt hela tiden. För ja. Att jag tycker det är mer smoothing för öronen och slippa höra att man är lite off ibland. Liksom. Ja. Jag gör ju inte det för att någon sjunger dåligt, för det är ju liksom... Ju mer man sjunger desto mer säker blir man ju såklart. Men ja. Det var lite svårt att ta det på allvar när du satt och muttrade. Fy fan, man sjunger dåligt. Jag tror att den största utmaningen var att mycket av mixingprocessen var ju efter du hade flyttat. Ja, vi skedde ju mitt i flytten. Den största utmaningen var ju liksom att hitta tid och spela ihop. Spela in tillsammans. Ja. Mm. Och sen liksom så här, typ dagen innan du skulle flytta spelade vi in den sista låten. Jag mig, jag flyttade en lördag tror jag. Jag tror på torsdagen, för jag skulle hinna plocka ner kontorsetupen också. På torsdag eftermiddag/kväll så spelade vi in det allra sista. Mm. Och sen på fredagen här efter så åkte jag dit på förmiddagen och plockade ner allting. Så det var verkligen sista minuten liksom. Men det var för att du hade jobb med och grejer och jag packade hemma. Det var verkligen bara de tiderna vi fick tillsammans på det som fanns liksom. Mm. Så då blev det ju att vi... När du skickar liksom så här, jag har mixat den här nu liksom. Lyssna på den, och så lyssnade jag på den och hade liksom mina tankar så här, det här vill jag ha på ett annat sätt, eller det här lät lite konstigt här, det här var bra, och liksom skedde ju över textkommunikation. Mm. Och jag tror att jag var liksom tvungen att uppfinna ett nytt system för hur jag skulle förmedla hur liksom vissa melodier skulle gå, för man korrigerar sång ibland. Så här, man har korrigerat och så kommer du inte ihåg hur jag sjöng från första början. Ja, och jag bara, här har den korrigerat lite fel liksom. Mm. Och så bara, hur fan ska det gå? Det var någon del som vi skickade fram och tillbaka. Då jag typ just det. Sjöng en del på ljudinspelning. Så här ska jag gå. Och så skickade jag tillbaka så bara, alltså är det typ så här? Det var jättekul. Så jag typ skrev, jag tror man kan gå igenom vår Discord-konversation där jag liksom försöker förklara att så här, jag skrev timestamp så här, 2:31 så ska det gå liksom du ja, istället för... Ja, då skriver du text med bold letters bara, typ när den ska gå upp bara, da-da-da, ja. Då har du lagt det i bold liksom. Ja. Jag bara, och va? Ja, liksom så här, svårt att formulera det, vilket var intressant för oss båda säkerligen. Där är, ja. Det är ju ändå ett unikt tillfälle här nu när ni hade haft kunskap av att, eller kunskap hade varit erfarenhet. bra att ha erfarenhet, kunskap om alltså notsystem. Ja. För då hade du bara kunnat rita ut, okej, det är ett C här. Jo, men jag skrev ju typ det, att den där ska vara ett C typ, för att jag tror du korrigerar ju enligt, du kan ju se. Jag kan ju se till honom, ja, men hade Joppe skickat ett notblad hade jag inte kunnat läsa det. Jag kan, men det tar så jävla lång tid för mig. Mm. För att, nu är inte, när jag gick så här gehörlära och sånt så tyckte jag aldrig det var intressant att matematiskt beräkna musik som jag anser att det är. Ja. Aldrig tyckte det var kul teorin liksom, så jag har inte lärt mig det. För att jag tyckte det var roligt och min hjärna funkar så. Den bara zutt. Nej, precis. Kommer det, inte in det, skallen, det måste liksom. Man ju inte kunna som musiker. Alltså, jag sa väl det någon annan gång i podden att om det är Björn eller vem det nu är i ABBA som inte kan så läsa noter utan bara spela piano. Vem är det som spelar piano i ABBA? Ja, det är Björn. Men är det inte det? Det är Björn eller Benny. det är nog Benny. Jag kan kolla. Vem spelar piano i ABBA? Benny är det, ja. Precis. Ja, Benny. Mm. Ja. Ja, men jag tror att han kan inte läsa noter. Så då, och alltså, jag bara menar att i det här specifika tillfället, om du hade kunnat ritat upp och du också hade kunnat förstå och se att så här, okej, det ska gå upp här, då hade man ju lätt kunnat bara, okej, aha, han menar att det ska gå så. Se liksom om det är en halvton eller helton eller en 75-dels ton eller vad fan det är. Precis. Ja. Vad letar du efter? Jag försöker se om det är någonstans jag har skrivit till Hult någonting konstigt, och jag har skrivit mycket konstigt, men inget alltså specifikt. Det bästa konvon jag har mellan mig och Joppa är när jag är på väg till kontoret inför en syresesh och Joppa är så fucking taggad så han ska spela innan sig pappi. Ja, men på slutet av pappi så spricker rösten och han börjar asflabba och det är det roligaste voice-mässigt jag har. Alltså, har du kvar vänta. Det? Ja, det har jag. Vänta. Måste bara hitta det här.
Jag försöker, nu vet jag, nu har jag tappat fokus helt här från där på det. Ja men här. Här. Så här skriver cirka 02:34. Citat: "There's nothing beneficial in feeling this way." Slut citat. Jag vet inte hur jag ska förklara detta, så jag skriver ut melodin här, lulv. Gis this, see this, see this, this. Bess, bess, see bess, gis bess. Okej, okay, och jag tänker... Matcha till tonerna. There's no, mellanslag, thing, mellanslag, be, mellanslag, ne, mellanslag, fi, mellanslag, shall, mellanslag, in, fi, ling, this, we, ey. Okay. Så att, då har jag liksom skrivit som ett kod att giss är till theirs, this är till no, see är till thing, this är till be. Fan vad jobbigt att hålla på ja, sådär. Det var det jag inte, det var det jag inte fattade. Fick du skicka voice message sen ju. Ja, precis. Och så får jag se det där meddelandet. Och Hult läste det som... Okej, okay, jag vet inte hur jag ska förklara detta, så jag skriver ut melodin här. Okej, okay, så alltså, Josef menar alltså jag ska gå giss this, see this, see this, this, bess, bess, this, this, giss, bess. Jaha, okej, okay, då är jag med. Hittar du röstmeddelandet? Jajamän, har vi det. Börjar säga, pappi. Och grejen att det här vi har skrivit innan, för att jag hade varit ute och druckit pilsner kvällen innan. Och jag bara, hej, duschat och så nu. Jag väntar på telefonen, ska ladda lite, skrev jag. Då skrev jag uppe, sounds good, smutta på lite öl. Och skrev han, bakismoskala 1-69. Jag bara, 3, känner inget min broder. Han bara, vilken jävla kung. Då är det bara öppna ny när du landar. Jag bara, bli kanske pilsner. Han bara... Någon som har astaggat och dricker öl i studion. Nej, den som är som säker. Jag tror att vi liksom också... I allting du och jag gör ihop nu musikaliskt, Hult, så försöker vi alltid då leva... Då dricker vi öl. Ja, dels det. Men vi försöker alltid leva upp till Lighthouse-skivan. För att det är någonting med... Det där att jag åkte ner till Blekinge i 9 dagar eller så. Ja, och vi blåste... Första gången vi träffades med. Ja. Och vi liksom hade kunnat åka ner till en seriemördare. Och vi blåste av en platta med... Det är 9 låtar tror jag. Jag var där 7 dagar kanske. Jag var där en vecka. Ja, 9 var det nu. För att jag minns att vi var oroliga att vi inte skulle hinna. Så jag bara drömde av typ hela albumet sista dagen. Ja, vi gjorde ju bara vocals typ sista dagen. Jag var ju sjuk hela veckan. Kommer du ihåg det? Jag tog fram någon prutt nu eller? Yeah, only parts, ja. Jag försökte hitta den där som du skickade, Hult. Ja, den har en kräk-emojis på den. Här är ändå jag skickade. Det måste vara här någonstans. Vad nu? Jag hör det knappt. Det är för spelningen. Ja, förlåt. Det bara spelas ju automatiskt till slut. Det här är din. Mjölk emoji, kräk emoji och skräk emoji. Det är så jävla äcklig igen. Fan. Så, alltså man börjar alltid, jag bara... Varje gång jag lyssnar på det så behöver man skratta så mycket mer för att den autoplayer nästa fjärde. Man är inte liksom inte med på att det kommer mer grejer. Alltså det roligaste med dem är ju i Prop Hunt när vi satt och flabbar och det här med mopedetomten kommer utanför dörren. Just och allt det. Men fan, det fattar inte jag. Kolla nu på det i alla fall en gång i månaden och skrattar ihjäl mig. Ja, vi måste faktiskt spela Prop Hunt snart igen. Alltså. Ja, vi har ju banor som ligger på lut. Lur. På lur. På lur. Jag försöker snacka Blekinge-mål nu. Jag förstår inte hur det är. Förlåt, jag förstörde mitt i den konversation, men bracka bajsare. Det var roligt. Ja, de där 9 dagarna du var nere var jävligt roligt. Vi var och badade mycket, drack mycket öl och åt god mat, grillade musik och ja. Grillade musik. Ja. Jag hade bara la en G-klav på grillen. Ja. Nu skrattar jag så jag pruttar här. Jag skorrar lite i fåtöljen under mig. Just det, den, var det, nej, men sen var ni en gång till och ni körde Elder Scrolls Online istället för att skriva musik. Vi slog upp ett tält för att jag bodde hemma fortfarande och mamma bara nej, jag ska upp så, slå upp tält för vi har ett så stort hus. Jag bara, det kan vi göra. Och den första natten sitter vi och spelar Elder Scrolls Online och säger Jopa att han ska vila lite. Så somnar han i min säng. Med all packning. Nej. Ja, han ligger. Jag bara, då får jag gå ut i tältet.
stiger ut i tältet så vaknar vi nio av att Joppe går ut på god morgon. Med all packning med sig, som att han kom in på jävla Sweden Rocken något andra dagen när man klampar in liksom. God morgon. Alltså det var, alltså vi har ju ofta, vi har ju nästan alltid skapat någonting när vi har rest till varandra. När ja, du var och hälsade på uppe första gången så gjorde vi ju sagan om grillen. Ja. 30 grader ute, satt inne i typ en hel dag och svettade, så låg la voiceover på första sagan ringen. Ja, men alltså jag tycker att det ska ändå hedra er där, för att det där är någonting som man alltid tänkte och sa när man var yngre, så här, ja, så sagan om ändringen är bra, men vi hade kunnat göra kul också. Och ja, så gjorde man det aldrig, men ni gjorde det verkligen. Ja. Och jag hade faktiskt tänkt att leta upp den och skulle ha kört något så här. Vem, vad hände sen? Ja, den. Fan vad roligt. Men jag hade inte tid till att göra det. Men det blev nedtagen från YouTube efter en halv sekund när vi försökte lägga upp den. Den ligger på min gamla pissmail på driven, för att jag den mail jag inte bryr mig om. Så. Du har också på drive, på min drive faktiskt. jag har en sån här genväg till, så den är inte på min drive. Men jag har genvägen till Sagan om grillen dubb MP4. Och jag kommer inte kunna spela upp den. 24 minuter lång är, men jag har den. Är det? Ja, den har jag med här. I have it. 24:36 lång är den. Ja. Är den 24 eller 36? 24:36. Du är för lite för sånt här. Ta ringen. Nu sticker jag, du skrämde mig som fan. Jag ska se om jag kan spåra fram till någonting som är lite roligt. Men, Gimli, vad ska han säga nu? Nu ska vi se vad det står här. Du måste vara helt jävla dum i huvudet om du kan tro att du kan ta dig in här. Jävla referens till Sagan om bannlyst. Ja, du måste vara helt jävla dum i huvudet om du kan ta dig in här. Och så fucking byter det till Pip Hein som bara Ich bin dumme daus einen. Vad sa han? Att han var dum i huvudet. Ja, och så öppnas dörren. Ja, men okej, okay. Kul. Ja. Man skulle ju vilja att folk, eller vill man att folk ska kunna se det där? Alltså folk, men inte folk. Nej, liksom. Okay. Alltså för grejen är, när man tittar igenom den, så den är inte jätterolig. Nej, den är bara kul för oss, ja, tror jag. Liksom. Det är så mycket kul som vi säger, som vi tycker är kul. Men när vi var i tältet så hittade vi på ett kortspel också. Va? Ja, har ni hittat på ett kortspel? Ja. Men jag kommer inte ihåg. Det var någon, jag körde ju en grej när jag var liten, eller tonåring, som hette rotknull, ursäkta mitt språk nu, men det heter det. Jaha. Och man ska typ lägga kort, kommer det 10 så ska man slå, och den som är sist slår för en utmaning, kommer det 2 var något annat, så man bara lägger upp. Ja. Och sen körde vi det, just så kom jag upp på en egen variant. Och när en joker kom upp skulle man ta en tjort små syre eller vad fan det var. Jaha, och det var små syre vattenmelon. Och Joppe tycker fortfarande avskull att jag ser ut som jävla citron varje gång jag jag bara såhär. Ja, så jävla litet ansikte. Liksom. Jätteroligt. Kul. Så 2 kvadratmeter nyligen blev 0,3 på en halv sekund. Ja, vad fan, men finns det inte film på det? Eller känns det som att jag har sett det? Jo, det finns ju något klipp när jag sitter och... Vi har ju film från tältet när vi sjunger på tyska ju. Hast du been an selfen? Gastung! Ja, där är det. Det är från när vi spelade. Och det var kul. Och så låg vi och tittade på vår egen film i tältet när vi skulle kolla på Sagan om grillen på en laptop. Jag drog ut förlängningssladd till laptopen. Mysigt ändå. Ja, men jag tycker det. Vi spelade massor Elder Scrolls Online. Och du gjorde någon låt då också. När jag ja, var där det då. Var ju den Lately med projektet Fluke jag gjorde då som hjälpte mig att skriva en vers på. Ja. För det kom jag, när du beskriver det alltid så mycket roligare än vad jag minns. Jag satt och så här bara, det skulle vara kul att skriva någon text typ så här. Men du satt och höll på att spela in en låt. Så jag bara började skriva en vers för mig själv liksom. Och sen när den var klar så bara visade jag mig, bara, jag har skrivit en grej, vill du, alltså kanske till den här vill du höra typ. Och så visade jag, så tyckte han den var bra. Ja, hur går den versen ändå då? Min telefonen innehåller allt som jag vill ha förutom du. Vilken anledning har jag för att ställa mig upp nu? Yeah. Vet att jag whatever. Aha, vet att det jag vet att det var tufft, men det har varit bättre. Nu när jag har sett hur du hjälpt mig. Det broar vi byggde, jag står på en fakt sen du rymde och platsen bredvid mig är den som du fyllde. Jag vet att det är tufft nu, det alltid står tyngre. Ja, bra.
De säger kärleken är ung, men jag blir inte yngre. Yay, yay. Det är fan en bra bar dock, tycker jag. Ja. Det var jävligt nice. Mm. Jag gillar den. Tack. Ja, men jag gillar att rappa. Rappa varje dag. Jag brukar rappa och sen så säljer jag schack på gatan. Ja, just det. Mm. men du, det är ju bra då. Att då kan vi ju plugga dig här nu. Inte på det stället, men att... Vadå? Varför men, inte det här? Ja, men, jag kan ju ta sen i After Dark. In i din dark. Då kan han bli sjuk i prutten eller vad man sa. Nej, inte len i mutten. Vad fan var det? Mör i mutten var det. Nej, men jag tänkte, vad har du på? Jag är mör i mutten och skör i prutten. Hör på svettan så mycket vi garvat. Jag tänkte du skulle säga vad du har på gång i musikväg eller vad det senaste som du har gjort. Eller i vägväg. Det senaste är som är, eller som jag har gjort eller vi har gjort. Det är härifrån, yeah! Yeah! Ja, vi släppte en dubbelsingel som heter Jetslag med två låtar, Härifrån och Hemlighet. Inte en dubbelsingel, det är bara plural eller? Ja, förlåt. Alltså. Men det är typ det som gjort. Sen har vi faktiskt, nu blir det inte så med att förinspelat avsnitt, men nästa helg, den som kommer nu, eller den som kommer nu blir då på lördag, ska vi ha spelning första gången någonsin. Mm. En egen hållspelning då. Ja, men den kan du gå på då förra helgen, ni som lyssnar. Ja, det kan precis. Så det ska bli kul, så det håller vi på att lösa. Men det är väl det som händer, annars så gör jag inte så mycket musik längre. Det är mest bra Hultman. Och sen åker Robin Vinja, ni som vet, han åker iväg snart på en liten språkresa. Jaha. Till Sydkorea. Jaha, ska han läsa svenska? Ja, Sydkorea. Nej, men läser språket, plugga musik, så han blir iväg i typ ett halvår. Så vi kommer lägga det på is lite, så vi får se om jag hittar på något eget projekt. Igen efter det, för att jag har inte proddat på jättelänge faktiskt. Liksom. Men jag har ju typ skrivit typ 9 låtar igen, så det är... Ja, men vad ska man söka på då om man ska hitta din musik, tycker du? Hultman, all capital letters, så att säga. Mm. Så jag har bokstäver Hultman, så hittar man det mesta. Det är bra. Då kan man gå in och lyssna på. Och sen så om man är en person där ute som behöver lite videoredigering eller hjälp med annat, så kanske man också kan kika in på hultmanmedia.se. Hultmanmedia.se. Mm. Där kan man gå in. Mm. För inte. Jag tänkte att det kan vi väl ändå runda upp den här huvudavsnittet med, eller? Precis. Ska jag vara med After Dark också? Ja, det ska vi. Ska vara gött att klä av. Vill du plugga After Dark? Vill du göra en liksom så här sekvens för After Dark nu? Det som jag alltid gör. Ja, det kan jag göra. Alltså, det är så jävla billigt. Och går ni inte med nu så är ni dumma i huvudet. Enligt aulahuvudet som man säger. Så töm lommarna fram med pengarna och tia och gå in där nu och lösa. Det är After Dark. Där pratar de om snusk, gott, trevligt, underbart. Sådana saker som ni tar på YouTube eller på Spotify. Så in där nu, annars så blir det stryk från mig. Tack. Patreon.com/synkatpodcast. Där fortsätter härligheten. Vi ska in i Hults After Dark och gräva runt och hitta mörka hemligheter. Så tack för att ni har lyssnat på det här avsnittet med Hult. Och för er som är patrons så hörs vi i After Dark. Ha det bra. Hej då, Hult. Tack för att du kom, Adede. Tack. Hoppas du med någon annan gång. Hej då.